filosofin här på Stockholms slott, för vi har verkligen gjort vad vi kan för den här på det här viruset. Vi har så fin personal, vi har till och med vakter som säger att vi inte får gå ut eller in eller sådär. Han heter Erik och jag tror han är ganska ung och kär. Det är han verkligen. Han ser så glad ut.